Alltså, not gonna lie. Alltså, män är faktiskt bättre chefer än kvinnor. Alltså, jag har jobbat överallt. Paris, Luxemburg, runt hela Europa. Så skulle jag absolut inte säga. Nej, nej. Nej. Jag skulle väl snarare säga att kvinnor kan vara ännu bättre. Män bättre chefer än kvinnor. Ja, 100%. Ja, det kan jag tycka faktiskt. Tjejer har lite svårt att få fram. Män kan styra och hantera allting. Ska hon vara chef eller? Men det är fan inte bättre chefer, det är de fan inte. Jag har aldrig haft en kvinnlig chef. Jag hade en chef som var gay, han var bäst. Ja, jag skulle säga att män är bättre chef. Män har inga känslor. Det är en väldigt kontroversiell fråga, för kvinnor styrs av känslor. Nej, det tycker jag absolut inte. Enligt forskning är kvinnor bättre chefer. Jag skulle säga att det beror på yrket. Majoriteten av byggarbetare är män. Män är bättre i den kategorin. Tänk er typ en hårsalong som fixar tjejhår liksom. Ska det vara en grabb som är chef? Det spelar ingen roll vad man är. Är man bra på sitt jobb, då är man det. Punkt slut.